I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With the rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kammarbornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram, maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kammarbornia podcast. Hej! Idag kommer avsnittet att vara lite uppdelat på flera olika filmsnuttar som jag har spelat in på olika ställen. På grund av lite olika anledningar. Men just nu så sitter jag vid en härlig sommarsjö där jag har badat med några barn som jag känner och tycker om. Och det har varit alldeles underbart och känts som en sån där fantastisk försommardag. Och nu sitter jag här och stickar lite på min nya socka Lysa eller Shine Socks. Jag har ett par på mig och ett par på stickorna. Och nu ska ni få följa med i ett nytt avsnitt som sagt är lite uppdelat, men då får ni se lite olika fina sommarställen som jag har varit på och spelat in de här olika små snuttarna på. Så varmt välkomna till det här avsnittet av Kammarbornia podcast. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Kammarbornia podcast. Jag sitter i skogen vid havet och stickar bland tallar och granit där jag trivs så bra. Och det är fint att få dela den här stunden med er idag. Det var ganska länge sedan jag spelade in en podd. De sista 2 avsnitten spelade jag in i februari när jag var uppe på en resa i Norrland. En hel månad och åkte skidor och jobbade om vartannat och träffade vänner och upplevde vintern. Nu har våren kommit väldigt långt här hemma och det är redan försommar. Jag har hunnit släppa ett nytt mönster och det har hänt väldigt, väldigt mycket på de senaste månaderna och därför har jag inte hunnit
spela in något avsnitt. Men nu är jag här igen och ser fram emot att få dela mer stickinspiration och naturupplevelser tillsammans med er. Och tankar om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag stickar ett par sockor i ett grönt tweedgarn. Såna här ganska, vad ska man säga, basic, vanliga vardagssockor. Jag tycker om tweedgarn och jag tycker om såna här vanliga sockor i lite tjockare garn. Till omväxling mot de flesta sockor jag stickar i sånt här tunt sockgarn. Det här är lite mittemellan tjockt. Ganska slitstarka vardagssockor kan man säga. Till någon jag tycker väldigt mycket om som har ganska stora fötter. Så att de tar en stund att sticka. Jag har gjort den ena färdig. Den ser ut så här. Den är inte blockad så att den är som en lång korv bara. Men de blir väldigt fina. Jag gör resår på ovansidan av foten och slätstickar undersidan och tån. Men förutom att sitta här och sticka sockor så har jag stickat en hel del mössor i mitt nya mönster anemon med vitsipsblommor på. Så här ser mössan ut. Och den passar ju nu på vår och försommar när vitsipporna blommar överallt. Här där jag bor så har vitsipporna snart blommat över faktiskt. Men det beror ju lite på var i landet man bor eller var i världen. Och vitsippor finns ju såklart inte överallt, men i Sverige så finns det ju vitsippor på många ställen. Och förra veckan var jag en tur norrut och då var det så fint. Det var som att få uppleva våren flera gånger, för att då märker man vilket avlångt land vi har på höjden eller längden. Jag fick tidig vår igen när jag kom upp och sen när jag kom hem så hade det hänt så mycket här hemma. Bland annat så såg man skillnad på vitsipporna norröver och här i Sörmland där jag bor. Det här mönstret heter anemon och det innehåller både halvvantar och mössa och även ett recept på kanelbullar. Goda kanelbullar, och de här vantarna finns i 3 storlekar. Jag har den största storleken på mig. Det finns en mittemellan och en liten som passar på en barnhand. Och den ser ni här. Och sen finns mössan i 2 storlekar. Så den passar också på både barn och vuxna. Och jag har gjort, det här är den lite mindre storleken, mössan. Har jag gjort i 2 olika färger. Den här på lite lösare stickfasthet, så att det kan man ju också reglera storleken lite mer beroende på hur man vill att den ska se ut. Den är lite mörkare blå än den som jag har på mig. Och sen har jag även gjort en grön i den stora storleken. Vitsippor på allihopa. Och de har varit väldigt roliga att sticka och det var roligt att lansera mönstret och kul att se att många av er tycker om det. Och förhoppningsvis ännu fler som vill sticka. Det har varit väldigt skönt nu under våren att ha så här halvvante och mössa. Och jag märker hur jag dras till blått. Att jag använder mer och mer blått. Det gjorde jag mycket när jag var yngre. Sen har jag inte gjort det på länge, men nu börjar jag komma tillbaka till blå färg. Jag tycker om det. Men jag har inte hunnit sticka några stora saker. Den här sjalen som jag har på mig, den är det många som har frågat om, och det är ett mönster som jag har komponerat själv, men jag har inte skrivit ner det än och det var ganska länge sedan jag gjorde det. Jag har stickat den i klövsjöull från Norrfrid. Hej igen! Jag fick avbryta inspelningen igår på grund av ett litet teknikdebacle. För det som var alldeles nyss här, det filmade jag alltså igår, så därför har jag lite andra kläder på mig idag och sitter på en lite annan plats. Men jag är ganska nära där jag satt igår, i samma skog vid havet.
Jag tänkte fortsätta här och ta vid då. Jag pratade om sjalen igår och jag har en liten idé om att sticka den tillsammans med de som vill i sommar. Lite så som jag har gjort i flera år innan jul, att det har varit en mysteriestickning då. Så att man får ett mönster man köper ett mönster och så får man det i ledtrådar, en i taget. Och så stickar man tillsammans tills det man ska sticka är färdigt. Då har det ju varit ett hemligt mönster. Man har vetat till exempel om det är en mössa eller ett par sockor eller så. Den här gången tänkte jag att det skulle vara den här sjalen, och den är ju inte lika hemlig för den har synts. Men jag tänker ändå att det kunde vara fint att göra en sån stickning i ett antal, 3 eller 4 kanske, ledtrådar. Och då med någon vecka, 1 eller 2 veckor emellan, så att man hinner sticka sin ledtråd innan det är dags för nästa. Och så kunde vi göra det som en knit-along när man stickar tillsammans. Vad sägs om det? Kan det vara något? Ni får gärna skriva vad ni tänker om det här under. Men det är en idé som just har tagit lite form hos mig, som jag funderar på. Annars så pratade jag ju om min nya mössa och de här vantarna, anemon, halvvantarna också. Och då berättade jag ju att i mönsterhäftet så ingår både mössan och vanten då i flera storlekar. Men även ett recept på kanelbullar. Och anledningen till det är att när mina barn var små så skapade vi en helt egen ny tradition som vi kallar för vitsipsutflykten. Och det var en högtidlig dag varje vår i vitsipstid när hagarna var fulla med blommande vitsippor och det ser ut som att stjärnorna har fallit ner. Då brukade vi alltid ta en dag när vi gjorde en utflykt bland vitsipporna, hade med filtar, saft och kaffe och bullar, böcker, ofta både till högläsning och kanske till var och en som ville läsa för sig själv, och kanske något spel, kortspel eller något annat. Och sen ibland hade vi med gitarr och sjöng sånger och sånt tillsammans. Men det blev en härlig dag, sådär sorglös härlig dag bland vitsipporna tillsammans. Och varje år så när man har skapat en tradition, då längtar man ju tillbaka till den. Det blir som någonting som, något återkommande som man har tillsammans och skapar glada och fina minnen runt. Så att varje vår blev det alltid aktuellt att bestämma vilken dag ska vi ha vitsipsutflykten, den speciella och härliga dagen. Och då hade jag alltid bakat kanelbullar som ofta fick följa med, kanske till och med ljumma, för det var ju det som var så mysigt att försöka få till det så, men ibland får man baka dem innan och förbereda såklart. Men det är anledningen till att kanelbullereceptet är med i mitt recepthäfte med anemon, mössan och halvvantarna. Jag tänker att traditioner är så viktiga. Det är någonting som vi kan förankra oss i på något sätt och som binder oss samman med människor som har varit före oss och människor som kommer efter. Det förankrar oss i verkligheten och i både dåtiden, de som har varit före och de som kommer efter oss. Sen så kan man ju inte hålla fast vid traditioner man inte tycker om, för ibland kan det ju vara så, men då får man väl göra om dem till något man tycker om. Jag tror ändå att det är viktigt att vi har någon form av traditioner, och man kan ju också skapa egna, som jag gjorde med den här vitsipsutflykten med mina barn. Jag tänker att traditioner är lite som ramen kring tavlan som vi lever i. Vi behöver saker som förankrar oss. Och särskilt när livet gungar tror jag att det kan vara extra viktigt. Och så kan man förhoppningsvis skapa vackra och värdefulla minnen tillsammans med människor man älskar. Det är väldigt värdefullt tycker jag.
Jag har en bok med mig som jag ville visa också. Och det är den här, The Nordic Knitting Primer, skriven av Christine Drysdale, som heter Scandiwork på Instagram. Christine är min goda vän. Vi har träffats i Edinburgh och vi skriver mycket med varandra. Och jag ser verkligen fram emot den dagen vi kan träffas igen i verkligheten. Christine har skandinaviskt påbrå men bor i USA, och hon har gjort den här boken, den är på engelska alltså, med skandinavisk inspirerade flerfärgstickade mönster. Och det är både tröjor, småplagg som vantar och mössor och kragar och sånt, och även någon kudde är med. Och det är till både män och kvinnor och barn, både vuxna och barn. Så det finns väldigt mycket fina mönster i den här boken, och även väldigt fina och tydliga instruktioner på sådana steg för steg instruktioner för vissa tekniker. Så att man kan lära sig mycket i den här om man är intresserad av flerfärgstickning och gillar den skandinaviska känslan på mönster. Så den kan jag varmt rekommendera. Jag tycker den är jättefin. Och precis som Christine som har gjort den är en fin människa. Och då är det ju extra roligt. Det är ju problemet när man är designer själv, att hinna sticka alla andras mönster som man kan bli sugen på. Jag brukar ju faktiskt försöka skapa utrymme för det. Att inte bara sticka mina egna mönster, för jag tycker det är två helt olika saker. Och jag lär mig mycket av att sticka andra, så jag tycker det är avslappnande på ett annat sätt att bara följa ett mönster istället för att sitta och jobba med mina egna. Men tiden räcker inte alltid till allt, så vi får se vad jag hinner sticka ifrån Christines bok. Det finns mycket som jag skulle vilja göra i alla fall. Det är väldigt mycket fina mönster. Just nu håller jag på med tankar om den här sommarstickningen om sjalen, och sen så håller jag på med de här sockorna jag visade som snart är färdiga, och jag håller på med ett nytt sockmönster som jag kommer att kunna presentera inom kort. Hej igen! Jag sitter vid havet nu också, på en ny plats. Det är ännu en vacker dag, och jag tänkte fortsätta här idag att prata med er om lite olika saker, bland annat vad jag stickar på, som just nu är mitt nya sockmönster som heter Shine Socks, eller Lysa, sockan Lysa. Jag gjorde en vante för många år sedan som heter Shine eller Lysa, och nu är det dags för sockan att komma ut i världen. Jag tänkte redan då att jag ville göra en socka, men det har dröjt ett tag. Och nu känner jag att det är dags. Vi behöver ju mer ljus än någonsin, tror jag, i vår värld. Var och en kanske, men jag tänker på världen i stort. Jag har en tanke med det här mönstret att det heter Lysa, för jag känner hur viktigt det är att vi lyser upp för oss själva, för att vi ska orka lysa för varandra och för hela världen. För om vi lyser och sprider ljus, så tror jag att saker blir bättre. Jag tänker att ljus och kärlek och värme och sådana fina saker är inte bara någonting fint i sig, utan jag tänker faktiskt att det är en medveten motståndshandling mot mörkret. För varje ljus vi tänder så blir det ju lite mindre mörkt i världen, eller hur? Och för varje leende vi ger till någon, så kan vi sprida lite ljus och värme. Det finns ju nästan ingenting som smittar så mycket som ett leende. Så jag tänker att ljus kan ju vara en symbol för flera olika goda krafter. Som när man ger det utrymme, det goda och fina och ljusa, så finns det lite mindre utrymme till det som är mörkt.
Och jag tänker att det kan låta naivt, men jag tycker inte att det är det, utan jag tänker faktiskt att det är en ganska medveten strategi från min sida i alla fall, och jag vet att många andra tänker så också. Sen finns det ju mörka saker, och det handlar ju inte om att blunda för dem, utan att det handlar om att i det ljusa och vackra finna kraft att hantera det som är svårt. Så tänker jag. Och jag tänker också att det man ger fokus, det man ger utrymme och uppmärksamhet, det får plats att växa. Så därför vill jag fokusera på det som är ljust och härligt i livet. Och det handlar som sagt inte om att ignorera eller negligera det som är svårt, utan tvärtom faktiskt. Att i det här ljusa, genom att uppmärksamma och ge plats och utrymme åt det som jag vill ska ha plats och utrymme, det som är ljust och vackert, så ger jag mindre utrymme till det mörka. Och varje ljus vi tänder, varje bön vi ber, varje leende vi kan bjuda på kan sprida någonting ljust och gott. Det tror jag. Jag gick för några år sedan igenom en väldigt tung och svår skilsmässa. Och den har jag valt att inte prata om här i podden eller på sociala medier överhuvudtaget. Jag har nämnt den en gång mest som en kort information på Instagram, för att jag har fått många frågor. Men i övrigt så har jag velat behålla min och mina närståendes integritet och inte prata om det, samtidigt som jag också har velat hellre lägga fokus på helt andra saker. Jag vill ju jag vill ju sprida inspiration och prata om sånt som när min själ, och om det ljusa och härliga och vackra, om kreativitet, om sådana saker, om naturen, om positiva saker. Och jag har av flera skäl inte velat prata om den skilsmässan som jag gick igenom för några år sedan. Men jag har fått så väldigt många frågor, och därför tänkte jag bara nämna det lite kort idag, som i det här sammanhanget när jag pratar om ljus och mörker, och jag pratar om sorg och smärta och sådana där saker. Sorgen är ju faktiskt den djupaste äran som glädjen kan få, tänker jag. När man har varit glad för någonting, man har tyckt om någon eller något, så är det ju självklart att man sörjer när något man trodde skulle vara helt och vackert går sönder. Det ingår ju. Det är ju priset vi får betala för att vi älskar, och vi får aldrig ångra att vi har älskat. Det är ju därför vi är här på jorden, tror jag. Jag tror att det är viktigt att inte tappa den riktningen. Att sorgen är den högsta äran som glädjen kan få. Jag har i flera år nu läkt och pilgrimsvandrat. Jag har samtalat med de jag vill samtala med. Jag har omgett mig med fantastiska människor. Det tror jag är bland det mest läkande som finns. Både att vara i naturen och att omge sig med fina människor. När man är ledsen eller mår dåligt, så tror jag verkligen att det är bland det finaste man kan göra. Att ha människor omkring en som vill en genuint väl. Och jag tror också på sanning. Att sanningen ska göra oss fria. Det tror jag är det viktigaste. Att kan man se sanningen, kan man prata om sanningen, då kan man läka. Och då kan man acceptera, och man kan gå vidare, och man kan se framåt. Och läka helt enkelt. Och när jag hade läkt
efter flera års arbete med det. Så, och jag kände mig som alltså, lyckligast och helast och starkast någonsin faktiskt i mitt liv. Då hände något alldeles fantastiskt som jag inte var helt beredd på. Men då kom kärleken in i mitt liv. Då kom en alldeles fantastisk man in i mitt liv. Som nu är en fullkomligt naturlig del av mitt liv och min vardag och min framtid. Och jag vill ju i den här podden vara personlig men inte allt för privat. Och jag vill gärna behålla min och mina närståendes integritet, som jag sa. Så jag pratar inte jättemycket om de här sakerna i mitt privatliv. Men jag ville ändå nämna det eftersom det kommer så väldigt många frågor hela tiden. Och det känns naturligt när en sån stor och viktig del av mitt liv och vem jag är i förhållande till andra ändå finns i fokus här på något sätt. Så att jag ville bara dela med mig av det och den glädjen. Och förhoppningsvis kanske också förmedla någon form av hopp till andra som går igenom svåra och tuffa tider i livet och kanske har fått uppleva skilsmässor eller sorg eller svek eller smärta på något sätt. Jag tänker att det finns alltid någon form av hopp på något sätt. Kan vara lite olika hur det kan yttra sig och ibland bara händer saker. Man får vara med om fantastiska kullerbyttor i livet. Och nu har jag kommit så långt så att jag kan tycka att jag är tacksam för det jag har gått igenom. Inte så att lidandet eller det, alltså man blir utsatt för saker som är svåra och gör ont och är tuffa. De har ju ingen mening i sig. Det finns ingen, det tror inte jag att det finns. Men om man kan på ett hållbart sätt ta sig igenom de svårigheter som livet bjuder på, så tror jag att, eller så vet jag, eller jag har upplevt själv nu flera gånger i mitt liv, att med sanning och kärlek som ledord och nåd så kan man komma till någonting alldeles fantastiskt. Så jag tror verkligen på den här nådens och kärlekens väg som jag har som målsättning att försöka vandra genom livet. Den är hållbar. Och hittar man en hållbar väg och följer sin inre kompass. Jag är oerhört tacksam för min starka inre kompass och mina fina vänner och barn. Kan man följa den så kan man komma till väldigt fina platser i livet. Och då kan till och med de svåra saker som man har gått igenom på något vis kännas som att jag kan känna en tacksamhet. Som sagt, inte för själva det som har gjort ont, men jag är tacksam för det hållbara sätt jag har tagit mig vidare på och vart det har lett mig. Och det jag nu får uppleva, det är jag tacksam för. Överhuvudtaget så tror jag att tacksamhet är en nyckel i att hantera svårigheter i livet också. Att finna tacksamhet i det som är fint fast man har svåra saker omkring sig. För det finns alltid saker att vara tacksam för. Jag tänker också på vad vi matar våra själar med. Att våra sinnesintryck, det har jag pratat om förut, men jag tänker att våra sinnesintryck är näring för själen. Och att det är viktigt att fundera på vad jag matar mina sinnen med för intryck. Och
mina barns sinnen när de var mindre och jag hade mer att säga till om där. Hur matar jag min själ och med vilka intryck? Idag har jag valt att göra det med ulltrådar som får löpa mellan mina fingrar och skapa någonting vackert. Det gör jag ju i princip varje dag. Idag har jag också valt att mata mina sinnesintryck med ljudet av havet här vid klipporna där jag sitter. Vindens smekningar mot min kind, och så småningom när jag har filmat färdigt så ska jag bada här i Östersjön också. Och det är sinnesintryck som verkligen ger min själ näring. Där har jag funnit mycket kraft den här vintern och känner mig så oerhört stärkt av mina bad. Varje gång jag kommer upp ur havet så blir det som en kick. Och jag fylls av tacksamhet och värme och glädje och kärlek. Jag märker att vara ute i naturen ensam är fantastiskt läkande för mig på många sätt och stärkande. Jo, en sak som jag tänker på med det här att mata våra sinnen med, så är det, här har jag en liten gullviva, nu har den vissnat lite, men doften är alldeles fantastisk. Och jag tycker att det är så härligt att reflektera över hur till exempel gullvivor, som jag verkligen älskar. Jag älskar doften. Jag älskar den här känslan, hur det känns att hålla en gullviva. Jag älskar smaken också, de är faktiskt goda. Man kan göra te på dem, man kan äta blommorna som de är, torka dem och göra te. Och här där jag bor så får man plocka gullvivor. På vissa ställen vet jag att man inte får det, så det får man vara noga med att kolla. Men där jag bor så får man plocka gullvivor och det finns massor. Den här doften och lenheten, gullvivans doft och lenhet, den är ju alldeles underbar. Jag vet exakt hur den känns mot min hud, hur den känns mot min kind, hur doften, jag kan förnimma den här känslan och doften och lenheten av en gullviva när som helst på året. Precis när som helst när jag tänker på en gullviva. Men det är bara några få dagar per år som gullvivan blommar och som jag faktiskt i det som kallas verkligheten kan få känna doften och den här känslan. Och då vill jag ju inte missa det. Så att den här tiden när gullvivorna blommar så vill jag gärna få dofta och känna på gullvivor så mycket jag kan. För det är inte så många dagar per år. Resten av året får jag ta fram den här förnimmelsen. Och det är väl fantastiskt att vi kan förnimma saker. Ibland tycker jag att det känns som att hela mitt väsen kan genomsyras av såna här förnimmelser. Minnen av sinnesintryck. Av ofta är det naturupplevelser, men det kan också vara ord, det kan vara någonting som någon har sagt eller gjort, en känsla från ett möte med någon människa eller någonting man har haft tillsammans med någon som bara kan sådär genomlysa en. Och ibland känns de där stunderna som att det är det som är, alltså det är någon låga i livet. Jag kanske låter flummig nu, men ja, det var någonting jag reflekterade över här när jag satt här på filten på berget innan jag tog upp min stickning och satte mig här och stickade och började prata med er. Att jag undrar om det inte är så att vi är många som då och då kan känna den här starka, jag tror att det är någon slags livsgnista som ibland bara genomsyrar allt. Och
när jag upplever den så är det som att det är livet, det är sanningen, jag kan se allt. Med någon slags milda ögon och förstå lite mer än vad jag förstår annars. Och förlåta både mig själv och andra lite mer än vad jag kan annars kanske. Och ja, det är något gott i det i alla fall. Det vill jag förmedla. Och sen så ska jag fortsätta sticka på den här strumpan nu, för att jag håller på med det sista mönsterskrivandet. Jag har legat här på en filt på berget och skrivit på mönstret idag. Och jag hoppas att jag ska kunna släppa mönstret kanske innan jag släpper den här podden till er, så att det ska finnas ute på samma gång. Det är min förhoppning och starka ambition. Men mitt liv har varit varmt och underbart på sista tiden på grund av det här som jag berättade, och det har kanske gjort mig lite förvirrad ibland, men också mer klarsynt på andra sätt. Jag är i alla fall i full fart med att ta tag i sånt som jag inte har hunnit här under våren. Så nu kommer det här mönstret att ligga i fokus de närmaste dagarna. Och jag ska ta fina bilder på den här sockan när den är färdig. Och jag ska ta dem, tror jag, med mina nya röda sandaler. Jag har gått i röda kängor hela vintern. Jag tycker så mycket om röda skor. Det har jag gjort ända sedan jag var barn. Jag tycker att det finns någon form av kraft i att ha röda skor på fötterna. Och nu när vintern är slut och jag ville ha sandaler, så kände jag att nej, jag måste ha ett par röda sandaler. Jag kommer att sakna de här röda kängorna när det blir sommar. Och så har jag hittat ett par jättefina röda sandaler. Så de tror jag kommer att bli fina tillsammans med de här sockorna på bilder som jag ska ta i helgen som kommer nu. Och jag har den här vintern läst en folksaga, en rysk folksaga som heter Vasalisa. Som handlar om en flicka som utsätts för ganska mycket prövningar och svårigheter. Och det finns olika versioner av den här sagan, men den jag har läst så har hon röda skor på sig. Och jag har känt när jag har gått i mina röda kängor att jag har kanaliserat min inre Vasalisa. Så att nu ska jag fortsätta med det i mina röda sandaler i sommar. Vasalisa tar sig igenom de här svårigheterna hon utsätts för på ett väldigt bra och hållbart sätt, och utvecklas som människa och kvinna. Och ja, det är en fantastisk berättelse i alla fall, som finns med i en bok som jag har pratat om i en tidigare avsnitt. Boken heter Women Who Run with the Wolves, och där finns den analyserad på ett väldigt spännande sätt som tilltalar mig. Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Kamebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Kamebornia. A warm thank you for supporting Kamebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Kamebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud
och kunnig och hjälpsam personal. Ylletyll finns också som webbutik på ylletyll.com. Yarnesty, Anna Friberg, som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.